En tredjedel av all mat som produceras i världen äts inte upp utan blir till matsvinn. Matsvinn är livsmedel som producerats i syfte att bli mat men som av olika anledningar inte äts eller dricks upp. Genom att minska ditt svinn undviker du att slänga pengar i sophinken och det är också ett enkelt sätt att bidra till en bättre miljö. Varje år slänger hushåll i Sverige cirka 19 kilo ätbar mat per person. Det motsvarar över 40 måltider. Det som oftast blir till matsvinn är frukt, grönsaker, bröd och matrester. Du kanske undrar varför matbutiker är så pass fräscha. Ingen affär vill förknippas med dåliga varor och därmed slängs produkter redan innan det nått sitt bästföredatum. Om en vara har hamnat på marken i butiken kommer det med stor sannolikhet att slängas. Grönsaker och frukter med konstiga former eller missfärgningar slängs ofta i producentledet men också av personalen. Lågt pris lockar alltid, men butiken vet sällan vilka produkter som kampanjvaror konkurrerar ut och måste slängas. Affärerna har inte obegränsat med plats. Om en ny produkt ska in så slängs ofta en annan för att ge plats. Men vad kan butiker göra för att minska svinnet? Exempelvis kan butiker sälja maten till ett lägre pris. Det gör Matmissionen. Matmissionen säljer endast matsvinn som doneras från butiker. Varje matmissionsbutik uppskattas kunna rädda upp till 1000 ton matsvinn årligen. Butiker kan tillaga mat av varorna som annars skulle slängas. Ingen vill betala för mat som man inte äter. Genom att behöva väga in sin mat minskar risken att man tar för mycket. Här har vi en kasse med frukt och grönt som annars skulle bli till svinn, men som nu kan köpas för en billig peng. Nu ska vi prova lagen rätt av matsvinnet. Tips för att svinna mindre hemma. Håll koll i kylen. Genom att ha ordning i kylen kan du planera måltiderna utifrån vad som finns. Var kreativ. Gör grytor, omelett, pizza eller wok av tråkiga grönsaker. Ett annat tips är att om ägget sjunker eller flyter i vatten. Sjunker det går ägget att ätas. Varor som har bäst föredatum blir stort sett aldrig hälsofarliga som ännu inte har öppnats. Titta, lukta och smaka för att avgöra om maten kan ätas. Av maten vi räddade, som annars skulle hamnat i soptunnan, blev det 4 portioner. Varje liten handling ger stor skillnad i längden.